Svenska ishockeyförbundet presenterar Hockey Legends, sponsored by Falcon. Lite sent men ändå lika hjärtligt med en grattis till priset som bästa forward i TV-pucken 1978. Ja, tack, tack. Jag har väntat på den här gratulationen länge, men det känns skönt att du kommer med den. Att det är någon som uppmärksammar en dag som denna, ja. Vi pratar ungdom. Ja. Och du vann JVM-guld som i den första svenska upplagan. Ja, precis. Så nu vart det ju en till 31 år senare. Va? Mm. Det är som min son skulle ha vunnit, i samma ålder. Så att... Och du har spelat veteranhockey. Hur känns det? Det är jättekul. Det här, vi ligger helt rätt i tiden nu. För det är, diskussionen är att man ska jobba till 75. Och då måste man som hockeyspelare hålla på åtminstone till 60-65 i alla fall. Vi hade en finne var ju 67 idag, tror jag. Ja. Eller 68. Så att det, vi följer ju samhällets utveckling, tycker jag. Ja, det gör ni alldeles rätt. Det är som de sa, man behöver inte ha de här mest krävande jobben. Man kan dra ner tempot och köra ändå. Du, Djurgården, har ni något veteranlag? Nej, vi har samlats då och då. Det, nu har det varit väldigt sällan, ska jag säga. För några år sedan så körde vi ett par tre matcher per år. Men det har inte blivit av. Sen finns det ett annat problem för veteranhockey. Ni får inga istider annat än mitt i natten. Nej, det är den där, men det är då sover ni ju. Nej, då vi sover inte så mycket nu för tiden. Du vet ju själv, man behöver inte så mycket tid. Så att det, nej, det är det som är problem med istider. Så att det är, framförallt här i Stockholmstrakten är det svårt att få tid. Ja. Är det kul med veteranhockey? Det är fantastiskt roligt. Det är det här gänget som vi åker runt och spelar med 5-6 matcher på åka. Det är fantastiskt roligt faktiskt. Ingen lämnar rummet.